nu är det dags. Warm up, lördag. Jajamän! Fan vad taggad det är. Nu kör vi. Warm up ljud. 1.89. Jag körde snabbare igår, men jag vet inte vad. Jag kanske kör sämre bara. Kan vara det. Jajamän. Då är det Q1 nu. Så nu har vi monterat alla kameror. Det blir en 360-kamera den här racet också. Så nu är det bara att sätta en hyfsad tid. Bromsa senare, gasa mer, snabbare i kurvorna, ta sig runt snabbare. Enkelt. Q1 han gjorde. Lite småfrustrerad var jag i bilen. Jag ville åka snabbt. Men vi körde 1.87. Försökte flytta fram bromspunkter och sånt där. Men det jag låste upp hela tiden. Så att jag försökte bromsa sent. Men uppenbarligen är jag väl för feg att bromsa på mig istället. Men nu är lite lunch. Får i sig lite ny energi. Och sen ska vi spåna om däcktryck och diverse prylar. Det blir bra, men bilen lirar i alla fall. How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a son. It don't matter. Vi har fått sol och grejer. Så nu ska vi ut på Q2. Sjukt taggad. Alltid taggad. Det är mina uttryck. Oj, oj, oj. Samma sak hela tiden. Ja, vänta. Håll i hatten, för nu kommer... Nu kör vi. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power. Power, yeah.
trött. Aj. Ja. Vad blev tiden? 1.88. 1.88. 2.06. Fy fan. Nej, bra kört. Det är inte bättre. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Jajamän, nu är klockan snart 8 och jag körde i final. Och det var en liten chansning. Vi gick ut på slicks när det var blött, som, men det torkade ju upp. Men jag vågade inte riktigt stå på så mycket som det krävdes ändå. Så 1.17 blev det med blött underlag. Nu är klockan som sagt 8. Vi ska iväg och köra lite. Vad är det vi ska göra? Vi ska köra livesändning från Gelleråsen. Och Kammo kommer hålla på och ställa massa obekväma frågor. Och jag ska väl dansa naken eller något sånt där. Som jag brukar göra. Men vi tar både bil och motard och rullar dit. Nu ska vi in och köra skit. Du är en intellektuell människa, en intellektuell person. Du lever med dig. Kalla mig galen och sjuk i mitt huvud och stördes i staden. Men du, jag är van vid typ 100 fikar om dagen. Och svaret är att jag har blivit tappad som barn.